3307 eller 4207. Kostnaden 2 kronor för körkortet hos en bilskola med extra lektioner kan beräknas med formen K. Är lika med 3300 är därmed 750x. Kanske det är dyrare nu. Det är boken är några år. Så har vi. Hur många lektioner tog Sara om hennes kostnad för körkortet blev 19050? Så kostnaden är 19050. Är lika med 3300 och därmed 750x. Om vi sätter båda led med 300, 3300. 3300 så får vi 0, 5, 7, 8, 5 då. Oj, ser det som 9. 7 ska det vara. Så. 15 000, oj, förlåt. 15 750. Så har vi 750. X, det här är 0 nu. Och är lika med 15 750. Så. Jag ska bara sudda bort den här så att ni blir inte förvirrade. Så, här är mitt svar nu. Då så. Om vi dividerar båda led med 750. Utan mina räknare. Vi ska lära oss utan mina räknare. Ska vi se. Om vi kan förkorta den med 10. Så får jag 15 000. Nej, 1575. Dividera med 75. Vi ska dividera det med 25 kanske. Ja, det bara här är det. Min tanke bara. Så får vi. 3 där nere. Så. Nej, kan inte det. Utan mina räknare. Så vi börjar med 3 kanske. Med 5. Det är bättre med 5. Så. Så har vi. Där uppe är 3. Och sen. 75 nu då. Det är 1. 15. Så här är också 15. Och det är fortfarande med 5. Det där är med 5. Så får vi x där. Så vad får vi då? X är lika med. 30 eller 60. Och sen har vi ett kvar. 60. Och det är 15. 63. Det dividerar med 3. Och det är 21 lektioner. 21 lektioner är svaret. Så det går. Det tar längre tid, men det går att använda bara hjärna. Förut då. Man behöver inte mina räknare. Oftast. Det är bra att träna utan mina räknare, tycker jag.